Kasta över, kasta över, kasta över! Där Alex, inte se. Lenox! Lenox, Lenox!
Fortsätt, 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 fortsätt Alex, fortsätt, det är din, det är din, det är din! Stanna, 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 stanna! Ni äger matchen, kom igen, på där! Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Jobba, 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 jobba Theo, jobba Theo! Bra Theo! Såja! Kom igen, fortsätt jobba, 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 jobba! Bra, snyggt! Såja! Så stänger man, bra Theo! Bit ihop Theo, kom igen! Kom igen killar, kom igen, kom igen, kom igen! På där, på där, på där, på där! Snyggt, såja! Bra killar, kom igen! Ge dem en match! Kom igen nu! Bra jobbat! Kom igen Stocksund! Kom igen Theo, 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 Theo! Kom igen bra Theo! Kom igen Theo! Snyggt! Såja! Bra jobbat Theo! Kom igen Julen, vi sätter den! Bra, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! På! Kom igen killar! Bra, såja! Bra stockar! Kom igen, fortsätt jobba, fortsätt jobba! Kom igen, kom igen, kom igen! Ni har nära ett mål, kom igen stockan! Där, på! Låt han inte andas, kom igen nu! På, kom igen nu killar! Jobba på! Kom igen Theo! Bra, såja! Ge dem inget... Julia! Deras målvakt står långt ute, va? Bra, kom igen killar, kom igen nu, kom igen! Kom igen, bra Harald! Bra Harald! Kom igen Harald! Kom igen! Kom igen Stocka, kom igen! Där, kom igen! Bra, kom igen! Bra, snyggt!
Kom igen Stocka, kom igen! Kom igen Stocka, på där Theo! Där, kom igen, låt han inte gå! Kom igen! På där! Bra! Bra! Så ja Leo! Snyggt! Bra jobbat! Kom igen Stocka! Kom igen, ni kan det här! Kom igen killar! Bra, vilken snygg fastning! Kom igen! Pusha på! Kom igen killar! Bra jobbat, kom igen! Där, kom igen! Jobba, Lukas! Bra, Lukas! Kom igen, Lukas! Bra, snyggt! Akta! Kom igen där igen! Kom igen, bra Theo! Så ja! Bra, Theo! Bra! Bra jobbat, Theo! Folgende Mannschaft macht sich bitte bereit. Komm her, hey, komm her, bra Theo, bra Kontrolle, komm her nu! Komm her da, jobba på honom! Låt han inte få komma undan, kom igen Theo, han är din! Kom igen Theo! Bra! Snyggt! Så ja! Snyggt jobbat, kom igen, bra Theo, du är på han igen! Bra där, på den där, kom igen, jobba! Kom igen på, jobba på det! Bra Lukas! Snyggt! Kom igen på där igen! Där, bra! Akta skott! Kom igen upp! Bra! Var det mål? Vi gör ingen Lukas, kom igen Lukas! Kom igen nu, det är Juventus ni möter! Kom igen nu killar! Det är bara att köra! Kom igen, kämpa nu! Kom igen! Bra backa, kom igen! Bra, snyggt! Ni kan det här, kom igen, ni kan det här! Så, nu har vi matchen! Bra jobbat! Mossi! Noll! Rött! Kom Mossi, kom igen! Kom igen killar, kom igen Julia, kom igen! Bra! Snyggt! Kom igen där på, jobba! Kom igen Noel, bra där! Snyggt, upp igen, kom igen! Låt han inte komma undan! Kom igen, bra där! Kom igen! Bra Lukas! Bra Leo, så ja. Kom igen killar, snabbt. Tappa ingen tid. Kom igen nu killar. Där, kom igen Theo, Theo. Där, upp med fötterna. Kom igen nu Theo, upp med fötterna. Bra där, kom igen upp killar. Bra där, kom igen nu Julian. Bra jobbat. Bra, så ja. Var på hela tiden. Bra Stocka. Sätten. Så Lukas, den sitter. Bra snyggt! Oj, bra Lukas! Snyggt, fortsätt så, sätt den där till. Ni är jätteduktiga. Kom igen! Nästa gång. Kom igen killar, kom igen. Du har en boll kallad bakom. Kom igen killar. Jobba. Kom igen Stockan. Kom igen Noel. Jobba. Kom igen Stockan, jobba på där. Bra Leo! Kom igen, jobba bra, kom igen, fortsätt! Bra, ställ om!
Kom igen. Kom igen killar, var beredda. Kom igen. Hoppa. Kom igen killar. Hopp. Bra! Såja. Kom igen. Tempo till killar, kom igen. Bra killar, bra. Kom igen Harald. Bra Harald, jobba på. Såja. Kom igen killar. Lite tempo, skynda. Kom igen lite. Bra, snyggt, bra Julian, bra stört. Kom igen killar, framåt. Kom igen Harald. Harald, bra, kom igen Harald. Kom igen Theo, bra, snyggt. Igen. Här var det slut. Bra, det var ingenting.